Hallå. Målvaktsräddningar. Ja, Bo. Vad ska vi säga om det? Henning är alltså en expert på målvakter. Men för mig, en målvaktsräddning är fan att ta med ett dåligt skott. Mm. Eller vad tycker du? Så kan det vara ibland. Ja, det... men, alltså, fattar du på min tid när man kom fri? De räddade aldrig ett skott när jag sköt. Vi hade bra målvakter i och för sig, men... Men jag tror att du gjorde dem ganska bra också. Nej, jag gjorde dem dåligt. Jaha, det var så du gjorde? Så var det. Ja, du vände på. Man tittar vänster och sköt höger, eller tvärtom. Aha, okay. Ja. Men målvakterna idag tycker jag, stora skydd. Ja, de är jävligt stora själv också, målvakterna framförallt. De har stöt, de har plock, för er som inte förstår. Liksom. Och de har en äcklig, snygg mask. Ofta snygga masker. Det är coolt att vara målvakt idag. Ja. Förr var ju de målvakterna som inte kunde bli bra ute. Men Nej. Det har ändrats en hel del har jag förstått. Och hur blir man en bra målvakt, Henning? Ja, det tror jag man föds att bli faktiskt. Det ligger i generna. Det är som att födas till att bli bra målskytt, typ som du. Ja, tack. Du är ju född bra målskytt. Ja. Så det är samma sak på målvaktssidan. Ja. Annars så tycker jag att man idag, som du säger, så är målvakterna mycket sjukt vältränade. Och, alltså inte mer vältränade än en utespelare. Jag skulle säga att de håller en väldigt, väldigt hög klass. Men om de skulle vara bättre tränade än utespelare, då skulle alla utespelare träna som en målvakt. Ja, och det börjar faktiskt gå dit att man kollar på målvakterna vad vi gör faktiskt idag. Alltså har du varit målvakt? Henning? Ja, jag har varit målvakt en gång i tiden. Ja, härligt, härligt. Men du, alltså förklara nu hur man gör en bra målvaktsräddning. Kanske vi ska ta och titta på ett klipp? Ja, vi kan kolla på ett klipp. Och det väver in lite det som jag tycker är viktigt. Att man verkligen tittar på pucken. Om man kollar på Oscar här. Han är grym på att följa pucken med blicken. Men där var han ju lite ur position tycker jag. Ja, han ser inte pucken där. Och vi ska komma ihåg här nu. Här är alltså i sista sekunderna i sista perioden. Det står 3-2 till oss. Och han skulle vara vältränad och jag tycker han ser trött ut. Så han ligger ner men ändå får upp plocken på ett fint sätt. För att han ser pucken hela vägen så han kan reagera på den. Kolla. Där blir han lite lurad. Men ändå så... Nej, men kolla så långt ner han är. Och så kolla blicken. Och kommer handen. Och men det är fan... Det är atletiskt. Ja, det är riktigt bra. Ja, det är grymt. Det är fantastiskt bra. Det får vi ha en stöt på. Stöt på det. Stöten är alltså stöten och plocken.